Välkomna till TT. Jag heter Olivia. Jag heter Cassandra. Och jag är Raya. Ja. Hörde ni att Kristen Stewart var otrogen med Robert Persson? Ja, jag hörde om det mot den där regissören. Ja, jag läste om det i en tidning. Det var, ja, det var rätt länge sedan jag läste det. Men just det, han tog ju tillbaka sen också. Ja, alltså det är väl inte okej. Alltså man gör inte nej, så. Nej. Alltså man tar inte tillbaka någon som har gjort fel. Man ska markera att hon har gjort fel också. Ja. När ska de ha sitt bröllop? De skulle ju ha det också. Ja, jag vet inte. Jag har inte läst någonting om det. Hon har varit otrogen och sen ska de ha bröllop. Ja, och så flyttar de ju ihop igen. Och, men gud. Och regissören, han hade ju fru och två barn. Det är ju illa för han också. Nej, var hon otrogen med regissören? Ja, regissören för hennes nya film. Den har redan kommit ut. Så, ja, men den var ny liksom. Ja. Men gud. Ja, jag vet. Det är inte okej. Man gör inte så. Nej. Men alltså, om hon har tröttnat på honom, då kan hon väl säga vad hon typ stört sig på eller något. Ja, och prata stället med honom istället för att man var otrogen. Ja. Men gud, ja. Men ska vi ta och läsa upp TT-posten? Ja. Då kör vi då. Ja. Okej. Hej TT. Min kompis började undvika mig. Helt plötsligt och jag vet inte varför. Vad ska jag göra? Från dissad vän. Alltså, om man jag tänker att hon kanske... Stod det hon eller han? Nej, det stod bara dissad vän. Hon eller han kanske ska gå fram och liksom prata med sin kompis istället. Och säga att hon känner sig alltså lite så här undvikt. Eller hon eller han. Och man kan fråga lite så här, har jag gjort något eller... Ja. Ja, det så blir att man inte... får reda på det. Ja, för hon visste ju inte varför heller. Nej, hon kan ju inte bara börja ignorera henne om man inte liksom... Hon måste i alla fall börja prata med henne och säga så här... Ja, vad är hon har gjort? Ja, det blir ju inte bättre om man bara står och väntar på någonting ska hända. Nej, man ska reagera på det där tycker jag. Ja. Vem ska ta nästa? Du kan ta den. Okej. Hej. Jag har en copy girl i min klass. Hon köper samma saker jag köpt. Vad ska jag göra för att få ha min stil i fred? Har killar samma problem? Kram, trött tjej. Jo. Alltså, jag tror att killar har samma problem där faktiskt. Det är nog... Det finns ju säkert så här, någon kille som köper exakt samma jeans. Ja, killar brukar ju kanske... De flesta säger att de inte bryr sig om kläderna och sådär, men jag tror fortfarande att... Jag tror fortfarande att de bryr sig för... Egentligen. Hur skulle killar reagera ifall mamma har köpt en liksom bamsetri eller så här Teletubbies? Ja, det är din storlek! Jag tror inte de skulle bara... Men den är jättefin. Nej. Alltså jag tror hon bryr sig utan att tänka på det faktiskt. Ja. Så, men det var svaret. Vad hon ska göra? Det är ju... Hon kan ju antingen prata med kompisen för att hon tycker det är irriterande. Ja, eller inte säga var hon köper sakerna. Ja, det tycker jag är lite dumt. Ja, copy girls eller sådär. De brukar ju gå fram och till exempel, fin tröja, vart har du köpt den? Ja, den typiska. Ja, alltså. Det är den riktiga. Vi har ju många sådana överallt. Mm. Ja. Men då kanske man kan säga, som jag säger varje gång någon frågar sig, så säger jag så här, men jag vet inte, jag kommer inte ihåg liksom, eller sådär. Ja, det är lite pinsamt den här som jag brukar köra. Jag vet inte, mamma köpte den till mig. Det kör jag också. Då blir man såhär, jaha, köper mamma dina kläder eller? Ja. Nej, men man kan köra, vadå? Ja, det är så här. Man så här, kan ju bli så här smått irriterande, så man bara, jag vet liksom inte vart min mamma köpte den, så jag frågade aldrig. Mm. Ja, eller så frågar man den personen om den inte hittar egna butiker eller något. Om man vill vara lite mer så här kaxigare. Nej, men okej, ska jag ta nästa? Ja. Hejsan, vilka tycker ni är bäst av Justin Bieber eller The Jonas Brothers? Oh. Glad 10-åring. Gulligt. Jag har svårt för båda.
Jag gillar The Jonas Brothers, men jag har inte hört mycket av dem. Och jag brukar inte lyssna på dem, men Justin Bieber, han tycker jag är snygg. Jag älskar hans danssteg, men jag brukar inte lyssna på honom så mycket, men jag gillar honom. Alltså, vissa låtar gillar jag texten på av Justin Bieber, men jag gillar inte hans sångröst. För jag vet inte varför jag... Alltså... Det är så här, vissa låtar kanske inte passar honom. Nej, det är just det. Och... Ja, alltså jag vet inte. Jag gillar inte Justin Bieber. Jag har aldrig känt så här, Justin Bieber, han är så snygg. Nej, men sådär. Så vissa, många tjejer tycker jag. Ja. Vissa killar kanske gillar Justin Bieber också. Så alltså jag tror att jag skulle välja The Jonas Brothers, för de är ganska söta. Jag skulle nog välja Justin Bieber, för jag liksom inte är så här, vart så här, precis. The Jonas Brothers, jag har inte så här lyssnat på dem så mycket eller någonting, så. Ja. Du då? Ja, jag sa ju det först. Det är nog Justin ändå. Men ja, jag har inte hört mycket om The Jonas Brothers på länge. Jag läste en tidning att man har ju inte hört så mycket om dem, men de släpper snart ett nytt album. Så de ska typ få tillbaka titeln, hade de tänkt. Yes. Som JB istället för Justin Bieber. Det är ju det. Okej. Okej. Då kör vi nästa fråga. Hej, jag är jätteintresserad av en kille i min skola. Hur ska jag göra för att få honom att fatta det? Osäker brud. Alltså, man kan ju prova att gå fram och prata med en och fråga ifall han vill träffas någon dag. Eller han vill träffas någon dag. Eller gå fram till honom och säga vad man tycker. För alltså, det är jobbigt att gå och bära på känslorna. Så jag tycker nog att hon ska... Antingen skriva till honom på Facebook. Jag ska nu. Eller gå fram till honom. Liksom. Ja, man kan ju skriva till personen ifall att man så här är väldigt blyg eller något sånt. Ja. Eller så kör man den här. Kan jag få ditt nummer så vi kan träffas någon dag? Ja, om man liksom vågar. Det finns ju blyga som kanske inte vågar lika mycket. Men vad ska man göra ifall man är blyg då? Ja, det vet jag inte. Men jag... I min skola finns det en kille jag tycker är rätt snygg och sådär. Garr. Ja. Nej, men... och jag vet ju inte vad jag ska gå fram och säga. Jag är ju inte den som liksom kommer på bra samtals... Jag kommer inte på lika bra så här, saker att säga. Så att jag skrev på Facebook. Men jag tycker nog att det är lite bättre om man skulle våga gå fram till en. Och säga liksom... prata om vad som helst, bara inte... Ja, lika pinsamt som vissa kör. Nej, men man kan starta en så här, ett samtal bara man säger hur mycket är klockan. Ja, sen, det kan man. Sen typ, vad brukar du göra? Så fortsätter man fråga så att samtalet fortsätter. Ja, sen kan man köra, ska vi träffas någon dag? Typ. Ja. Ja, det är så här, vet du det. Ifall att man är blyg så här. Vet du, vissa av mina kompisar så här har gått och frågat mig ifall att jag kan fråga om hans nummer så att jag kan ge dem så här, att de vill att jag ska fråga istället för dem. Fast den är ju lite så här. Jag vet inte, man ska göra det själv för det blir mycket gulligare då. Ja, det är mycket bättre också. Det är ju helt, egentligen är det rätt random ifall alltså du går och frågar om numret. Och sen plötsligt, till exempel nästa dag, ringer alltså någon helt annan. Ja, bara hej. Fick du bara, mitt nummer? Ja, det blir lite fel. Så att det är bättre om man vågar göra det själv, om man verkligen vill ha det. Liksom. Ja. Nästa. Tja, jag gillar en tjej i min parallellklass. Men så fort jag försöker säga vad jag tycker till mina kompisar, börjar de att garva. Vad ska jag göra? Förvirrad 14-årig kille. Jo, man ska egentligen få säga vad man tycker. Ja, inget är fel, för det är fortfarande vad man själv tycker. Ja. Om de börjar skratta, då borde man säga ifrån lite, för att man kan inte hålla tillbaka sina känslor om och bara lyssna på de andra. Om de tycker att man, alltså om de skrattar, då ska man ju liksom inte bara... Nej, man ska inte lyssna på sina kompisar alltid, för
är det verkligen kompisar ifall de börjar garva? Man ska ju acceptera sin kompis i alla lägen. Ja. Oavsett ifall de börjar, vissa av dem börjar garva. Men vilken av dem är riktig kompis? Är det den som börjar garva eller den som inte tycker det är kul alls? Nej. Alltså, det är den som inte garvar alls. Ja. För man ska ju acceptera sin kompis för vem den tycker om, vem den är tillsammans med. Mm, det och så vidare hur den är. Det är också i särskilt, alltså det är ju alla olika grupper så finns det ju mycket grupptryck. Så om en eller två kanske börjar skratta så kanske de andra hänger med. Men de kanske egentligen inte tycker så här. Ja, eller så är man en bra kompis och säger ifrån. Mm. Och bara, varför garvar ni? Var det roliga? Det är det man borde egentligen. Ja, det är det man ska göra. Mm, och jag tror, alltså man som kompis ska man ju säga tips till någon som frågar bara, alltså typ, ja jag gillar honom, typ, okej, har ni träffats eller sådär, ensamma eller någonting? Ja, det är ju det. Okej, ska jag ta? Ja, ta den. Ja. Det är tack. Den sista. Jag ska. Okej. Jag fick en väldigt lång här, okej. Tjena tjejer. Jag är en väldigt blyg kille. Jag är den blygaste av mina killkompisar. På helgerna brukar mitt gäng träffa sina tjejer ibland. Och ibland träffas de tillsammans. Hur ska jag göra för att sluta vara blyg? Och vad ska jag göra för att få en flickvän blyg kille? Ja, jag har ju själv varit blyg. Och då är det ju det där. Man kanske inte vågar säga vad man tycker. Man kan gå och tänka på saker man vill säga men sen vågar man inte så man håller det inne istället. Fast när man är blyg då handlar det ju lite om självförtroendet också. Eftersom har man dåligt självförtroende då är man ju oftast blyg också. Ja, det är ju det. Ja, och då kan man ju ställa sig framför spegeln varje dag och ge sig själv komplimanger. Så att man liksom ger sig själv lite självförtroende och accepterar att man är den man är. Så, till exempel typ bara saker som snygg det idag. Fan, nu brändes spegeln upp. Nej, men sätt inte. Ja. Men bara sådana saker, det är så här, enkla steg och sen små steg i taget. Fan, vad snygga kläder jag hade idag. Det är ju... Men typ sådana saker, det hjälper faktiskt. Ja, det är ju... Ja, det är nog det. Man får bygga upp självförtroendet genom sådana där små saker, men de hjälper. Verkligen. Och sen ska man bjuda på sig själv, då får man garanterat tjejer. Ja, helt klart. Man ska ju inte vara den där som jag var förut. Att jag kanske är fortfarande lite sådär bland vissa. Så här. Det är lite olika. Men att man bara står där tyst, kanske skrattar lite ibland. Istället för att liksom vara den som liksom den pratar. Man är. Ja, den man egentligen är, som man kanske inte vågar visa. Den som man kanske bara är när man är med sin bästa kompis. Ja. Men då kanske man ska ta fram den personen man egentligen är. Ja, istället. Det är det man det är liksom ska skönare. Försöka. Så här hoppa ut ur sitt skal. Ja, så kan man säga. Kyckling. Jag ska inte, men nu tänkte jag lite på det. Ja. Jag tänkte på skaldjur. Jag tänkte så på kyckling. Ja, så hackar sig ut. Ja, ja tack för det. Ja. Då hoppas vi väl att vi får mer på oss nästa vecka, va? Ja, så glöm inte att skicka in. Nej, ja. Hej då. Hej då. Hej då. Love.